Jag sprang i slow motion där utanför för att testa springningen liksom lite grann sådär. Hej och välkomna till inspelningen av Frosten tog. Jag är väl en regissör, fotograf och matchfattare och allting. Och just nu så är vi i ödehuset i Boglösa och spelar in en fantastiskt härlig scen med Michael. Som ska springa in i ett hus och gömma sig. Manuset skrevs 2004 i en liten hall i Vällingby. Jag hade precis fått ett manusprogram, jag satt med en bärbar dator och hela den här storyn föddes. Om den här jagade mannen och varför han var jagad. Det var skitspännande att forska i varför. Storyn berättas med hjälp av den här lyssnaren som verkligen frågar, ställer de frågorna som vi som tittare vill ha svar på. Varför sprang du? Varför ville de döva dig? Vad var det du hade sett? Och det var jävligt intressant 2004 och det är fortfarande intressant idag när det är 2007. Vad var det du hade sett? Jag skriver väldigt mycket på sånt sätt att jag sätter personerna i för mig redan kända miljöer. Däremot det här rummet, jag såg framför mig hur rummet skulle vara, men jag har aldrig sett ett sånt rum i hela mitt liv. Och det rummet som nu slutligen blev i filmen, det var inte alls så rummet såg ut från början. Jag bara blev förälskad i ett kaklat rum. Nej, just det. Vad är det? Alltså för mig handlar ju filmen om att vara utsatt och inte ha något val. Alltså den här karaktären, den jagade, han går till den sista människan han kan lita på. Det är hans sista utväg. Alltså annars så skulle han vara död för länge, länge sedan. Och det är det jag tycker är intressant med den här filmen. Och som gör den... Att jag gillar att liksom... Hur långt kan man gå i en utsatt situation? Det låter konstigt, men grejer som är ganska nära mig, det som händer i filmen, är saker som jag kan relatera till via grejer som jag har sett i verkligheten, via grejer som har hänt i mitt liv. Men det var inga större svårigheter om den här filmen, för jag känner mig väldigt trygg med teamet. Jag känner mig väldigt trygg med mina medskådespelare, för att jag hade väldigt duktiga skådespelare som jag spelade mot allihop faktiskt, till minsta rollerna. Och sen så känner jag mig väldigt trygg med Pierre. Han litade på mig som skådespelare, han sa till mig att... Vi pratade om rollen innan, vi satt och pratade, vi diskuterade, vi satt och drack en kaffe på hans kontor och snackade om rollen och vad det var för någonting, vad jag tyckte, vad han tyckte. Lite så här, det är ändå han som har skrivit det, så han har ju någon form av inblick i den här karaktären ändå. Men bara att en regissör ringer till en och frågar, vad tycker du, för att du känner till karaktären bättre. Det gör att man känner sig väldigt trygg med en regissör som kär. Pistol. Marcus. När jag jobbar med den här filmen, när jag jobbar med Pierre som är före detta skådespelare, vilket min uppfattning är att man kan nog aldrig regissera någonting om man inte har varit skådespelare innan. Jag tror jag fick tillbaka en glädje av filmskap, men jag fick tillbaka ett sug att jobba med film. Och för att det var intressant för att man fick lämna ut sig själv, man fick liksom bara, här är jag, titta. Ja. Istället för att bara spela liksom schabloner av någonting, bli regisserad, bli sönderregisserad som man blir av vissa regissörer. Här fick man en frihet på att regissören litade på en. Det är en jäkla bra historia och det är synd att den inte är så pass svensk som vissa här skulle önska att den var. Det är det enda tråkiga, men jag skriver inga svenska saker. Jag skriver utifrån mig själv. Är det värt ditt liv? Är det det? Vad ska du göra? Skjuta mig?